Är jag igång? Ja, nu filmar jag. Är det för snabbt? Nej, det blir nog bra. Kan dra den lite neråt. Jag försöker få grepp om den där sen. Det är nog bättre tempo. Det här får bli en liten test kanske. Mm. Jag tänkte man lyfta upp den här. Kan inte jag få en... Gå ner lite till vänster. Eller höger för dig. Jag kommer lite till... Så ja. Så jag har varit där för den... Ja, okej. Okay. Den kalvade lite här. Mm. Titta. Oh, nice. Snyggt. Det är någon svart fläck där du på glaset. Eller får du med den? Nej, den är inte med. Jag kan säga det är soptunnan nu. Mm. Ah, ja. Ska du nästan haft en... Vev av något slag. Så man fick en igen. Ja. Men det är ju jättesvårt. Man måste kunna köra den i slow motion sen också. Ja. Oh, där gick det snabbt. Håll ett finger där, Sebastian. Där? Ja, bara håll ett finger på. Så du följer med fingret. Kan du då? Woo! Det är nice.